olla de que pronto como va tierra y hierro ya Man, I need to go for that one. Oh, this dancing. Jag hörde förresten så en jävligt cool sak. Det folk som inte fick vara med förra gången som var så ung som den här ikväll. Som har fått komma in på sin jävla ord. Wow! Du bara tänkte det. Nej? Nej! Nu kommer de. Anus cancer.
kom till staden stod gayklubben på stationen. De värvade ju medlemmar så frågade de Hasse: vill och vill du vara med? Smeka pojkars filliga skärt och den långa lilla pungen. Och den långa lilla pungen. När Hasse varit medlem i 2,5 månader så fick han hederspriset för flitigaste runkandet. Då hoppade han från fönstret ut och fastnade med sin lilla kul och den långa lilla mina kära vänner, välkomna hit. Nu ska vi köra en gammal
gammal klassiker från 95. Breaking the Hearts. Oh,
Gruppen kommer om bara någon minut. Jag har fått en extra ut av världens bästa skrut. Vi kan böja. Titta på grej på varet farligt vi är. Tocka upp så att det varit väldigt besvär. De hoppar honom för att han har en värld. Oh yeah.
Jag ska be om att få sjunga lite på finska. Det blir bra, jag lovar. Till minne av Jonas. Den gamla andra halvan av Vanus Kansen. Och förpassar. Thank you.
supporter. Så där är mina goda vänner, nu blir det lite mer röj här på scenen. Har ni någonsin suttit i en gay sauna? Det låter bra det. Yeah!
Nu kommer en gammal hit som ni kanske känner igen. Just det, jag ska bara säga. Våra fina vän och vårt fanpass här har skänkt en, han har tryckt upp en Amus Cancer t-shirt här. Som jag tänkte slänga ut i publiken så rinner inte sönder den, så jag kommer göra det där. Och den är i storlek large. Oh,
cirka 30 år.